Ja, vår välkända brevvinjett berättar att det får min rasare in brev här från Stina i Ockelbo. Grattis på den stora, stora dagen. Vad tråkigt att din redaktion inte verkar uppmärksamma den, skriver Stina längst ner här. Ja. Mitt på glasögonen. Jättetråkigt att det blev så här. Det är fel. Renius, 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 det är ljusen för mig, för min ekonomi och hälsa. Jag försöker dansa varje gång den här musiken kommer på och sjunga med så gott det går. Så fort jag säger något som är bra eller så, så är ni allihopa väldigt entusiastiska och säger bravo, bravo. Vi skulle få 500 spänn, eller vad sa du? I handen, ja. Okay. Så att det är inget... Och så ska vi sälja rundbär, eller hur? Ja. Ja. Jaha, då får jag hälsa hjärtligt välkommen. Hej. Hej. Varsågod, alla bak. Det är jag som är Dr. Johansson. Som ni ser så är TV här och filmar lite idag. Och vi hoppas att det ska kännas okej för alla. Ja, då har jag alltså den stora glädjen och äran att få presentera för er Ronny Josens uppfinnare och grundare. Ingen mindre än överste präst, Bors Ronny Nilsson! Yes. Tack så mycket, tack så mycket. Och hjärtligt välkomna alla lyckade människor. Sekunden du steg in genom den dörren blev du lyckad. För att vi som är här idag är de utvalda. Det är vi som har förstått kraften med ljusen. Rönnius, Rönnius, det är ljusen för mig, för min ekonomi och hälsa. Den 97-åriga malaysiska forskaren, Dr. Tom Kagai, hade forskat i hela 86 år när han kom på den potentiellt revolutionerande upptäckten att rönnbärsjuice eventuellt kunde hjälpa till i läkprocessen, kanske vid någon sjukdom. Och sjukdomar känner vi väl alla till. Och vem skulle inte vilja slippa höstförkylningen? Hej, jag heter Bengt och sen jag började dricka Rönni så har jag fått mycket bättre hy och ekonomi. Bravo! Hej, Gullan heter jag. När jag började dricka Rönni så fick jag så psoriasis. Bravo! Rönnius, Rönnius, det är ljusen för mig, för min ekonomi och hälsa. Just precis! Det som är så fint med den här juicen är att du behöver inte sälja den, utan juicen säljer sig själv. Det enda som du behöver göra är att rekrytera 4 personer. Dessa 4 i sin tur rekryterar 4 och så vidare och så vidare och så vidare. Och vips är du i toppen av ett berg och på bara några månader kan du tjäna upp till 500 000 kronor! Rönnius. Då är det dags för frågor. Varsågoda. Ja, finns det något bevis för att det funkar? Bevis och bevis. Så här är det ju med de multinationella läkemedelsföretagen. De tjänar ju miljarder kronor varje dag på att proppa dig full med gifter. Ursäkta, micken. Vad kostar det? Om man vill skörda så måste man så.
det funnits längre? Det har funnits i 2 veckor, men det finns indikationer på att redan de gamla danskarna drack det på 1100-talet. Och alla känner väl till hur livsglada och gemytliga danskar är! Är det ordentligt testat? Absolut. Mycket bra testat. Det är inte testat på djur. Det här gör du alltså för din ekonomi. Det här gör du för din hälsa. Och det här gör du för Sverige. Allihopa, nu tar vi den. Ta mig till havet och gör mig till kung. Kung över sommaren och natten. Bravo! Nu är det alltså fritt fram och bege sig fram till Rönnekontrakten och skriva under. Och när man har gjort det, då får man smaka den gudomliga ljusen i en sån här liten glal. Och det enda du får vinna dig till om du ska få det här kontraktet är alltså att köpa 4 flaskor Rönnehus för endast 1195 kronor i månaden. Så hjärtligt välkomna fram. Du behöver inte läsa igenom det, utan det är... Nej, det är... jag kan gå i god för att det är i sin ordning. Du är bara att skriva på här vad som helst. Det är redan gjort. Var? Det finns redan. Vadå? Hejsan, jag heter Måns. Ja, hejsan Måns. Det handlade om någon, alltså någon juice. Ja, just det. Morinda och Taisha Nonius. Det är ett nätverksmarknadsföring kan man säga, va? Network Company, det är ju det som de mesta miljonärerna finns på egentligen. Om jag ska ta det, var väldigt positiv här, va? Ja. Man kan inte bara arbeta och tjäna lite och så går det bara runt och så går det allt till skatt och så har man inget mer. Ja. Varje månad ska man ut med 13,81. Det är $120 och sen moms och tull. Precis fått en låda nu med posten, mellan 5 och 9 kommer de just nu. Och jag nästan skrek efter de här Tahishinonius, för jag kan inte vara utan. Yes. Man håller sig så frisk, vet du. Man måste dricka den här juicen själv, ja, eller? Jag kan säga så här att denna Tahishinonius, det är ett underverk. Det kommer från en frukt som är pressad, inga tillsatsmedel. Och det har forskats, det står i Bibeln om det här. Ja. Och då rensar det och det återställer cellerna i dess rätta balans. Har du computer? Ja. Kan inte du gå in och du får läsa om dem du vill, va? Ja. Om vi säger vi tar en som heter, vi säger att han heter Anders. Ja. Och Anders, det är en kompis eller någon du känner kanske. Din mamma eller pappa eller någon morbror eller din kompis eller vad som helst. Jag har en kompis som heter Anders. Nej, men du var lustig, va? Ja. Det kanske blir Anders. Ja. Och så säger du till Anders, Anders, ska du hänga med i min grupp, säger du. Jag ska börja och jobba med en marknadsföringsföretag. Jag ska sälja juice. Ja, du ska inte sälja juice, du ska sälja idén till marknadsplanen. Och i det ingår det att man köper ett paket till sig själv varje månad. Ja, jag ska sälja idén. Om juicen. Ja. Åh, alla bra idéer gjorda. Ja. Nu ska vi nu tjäna pengar. Jo, vi kanske kan bli scouter. Nej, de tjänar jättedåligt. Ja, ja. Skulle vara operation dagsverken, men jag tror inte det är så mycket pengar. Så. Nej. Eller om vi smugglar cigaretter. Ja! Från låglöna länderna? Ja, från Baltikum. Perfekt. Ska vi ta lunch? Nej, jag hinner inte. Jag ska på födelsedagsmiddag med min tjej. Aha. Men du, jag börjar smuggla cig så länge då. Ja, gör det.